Tapto blåses när manskapet ska gå till nattvila. Ordet tapto härstammar från 30-åriga krigets dagar i Tyskland på 1600-talet. Tapto var signalen för krögarna att avbryta alkoholserveringen som incitament för att få soldaterna i säng. Och det gjordes genom att slå tappen i sprittunnorna. Tapp till, sa man på svenska. På lågtyska, tapto.